Oj, så långt du når. Dimse vimse spindel. Ja, nej. Hej, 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 hej. Hej, hej. Ja, det är ett spel, ett socialt spel. Ja, man känner av. Är det snälla människor det här eller är det dumma? Jag försöker se snäll ut så de inte gör mig något illa. Ja, det tycker som henne. Ja, han bara skrattar. För hon skrattar man när man tittar på det. Jag tror hon känner igen det. Ja, det tror jag också. Och ljudet och så, ja. Det tror jag också faktiskt. Hej till mig. Det känner jag igen. Hej. Näsa. Är Johan nöjd med barnet? Ja. Säger du Det det? blev ungefär som man beställde. Ja. Perfekt blev hon. Och det är starkt du alltså. Du rycker rätt häftigt. Men du kan dricka av det, tror jag inte. Kom det gardiner för? Oj! Oj, hej! Hej! Oj! Hoppla! Klappa, klappa.